Morgon, alla glada människor som Kristelin och Filippino säger varje gång han pratar. Det tycker jag är väldigt trevlig start på en video. Det är bra, Kriste. Du är en pärla. Verkligen. Vi säger så, skålar. Ja, det är kaffe bara. Har ni trodde någonting annat? För att återgå till allvaret här nu. Jo, jag la in en kanal igår och lärde en video om kontanta samhället här och kanske kontantlösa samhället som vi är på väg mot. Jag fick faktiskt flera bra länkar till mig som jag läste och som hänvisar åt det här med kontanter och vilka som kan ta emot, vilka som kan vägra och så vidare. Och det finns tydligen undantag för folk eller företag och näringsidkare som kan tydligen neka att ta emot kontanter. Men då ska det tydligt framgå en skylt att här tar vi inga kontanter. Och står det så på den skylten, ja, då är det bara att vandra vidare. Och samma i affärer, dagligvaruhandel eller Ica, Lidl eller vad fan nu är, om någon skulle göra det. Då får man ju bojkotta de här företagen, restauranger, klädkedjor och allt på det. För då ska de inte ha några kunder. För som jag sa tidigare då... Alltså äldre människor, inklusive mig själv, jag har kort och så vidare, jag klarar det, jag har mobiltelefon och kan allt det. Det låter kaxigt, men det kan jag faktiskt. Det jag inte kan det får jag hjälp med att ta reda på. Men det finns ju människor som är äldre än vad jag är, som inte har verkligen mobiltelefon eller bank och markkort och inte vet hur det funkar överhuvudtaget. Nu är det inte så att jag nedvärderar dessa människorna. Det är ju ganska naturligt att åldern, man hänger inte med i tekniken, men den går så fort framåt. Det är hela tiden appar dit och nappar och fan vet allt vad det är. Och hur många hänger med på det? Jag gör inte det personligen. Jag hänger inte med alla de jävla appar och skit. Och vill jag ha det så får jag be om hjälp. Men... Freja Susse, han hjälper mig. Så att jag nedvärderar inte folk, men vi måste sätta stopp på det här alla. Vi måste bojkotta dem här som säger nej till kontanter. Då kan de stå med sina jävla varor och butiker och gud vet allt vad det var utan att få sålt ett jävla skit. Så ser jag på det. Men så är det mina vänner, idag är det tisdag. Solen skiner ute, det är ovanligt. De har tänt lampan här ute. Men frågan är bara hur länge får den vara tänd? Innan den släcker den så kommer det här blöta uppifrån igen. Jag hoppas inte det, men det ska tydligen komma regn igen. Jag är så trött på det här regnet, men nu har vi så det räcker. Så ser det ut mina vänner, och det är den... När jag har skojat om att gifta sig och inte gifta sig, jag hoppas att de flesta förstår att jag skojar. Jag skiter väl fullständigt i om ni går och gifter er eller inte och skiljer er. Det är ju ingenting som jag har med att göra överhuvudtaget. Det när jag har sagt detta... så är det ju bara på ren ironi och på skoj. Jag bara skojar. Men det var en som hade varit gift i 45 år som tog illa vid sig och tyckte att jag tjatade om det här. Till det vill jag säga det att jag skrev till det också. Jag ber om ursäkt om jag kränkte dig. Det var inte min mening alls. Jag tycker det är härligt att höra att du varit gift i så många år. Det ska du vara en stor eloge för, tycker jag. För det tyder på äkta kärlek. Så att jag hoppas inte du tar illa upp. Jag menar, man måste kunna skilja på skoj och allvar. Och kanske jag skojar lite grovt och alla kanske inte hänger med på det. I så fall beklagar jag det, för jag vill ju gärna skämta och skoja om allt och inget egentligen. Så att så är det. Ni får väl gifta som sagt så mycket ni vill. Jag önskar er lycka till i livet. Alla som gifter sig och skiljer sig och allt vad ni gör. Idag är min lilla docka ute igen och springer. Jag ska ut med Freja snart nu. Ska se om jag kan gå en lite längre bit och försöka komma ner i skogen istället. Bara gå runt hela bussen kör. Det är så jävla tråkigt. Så hon får ju inte vara lös då. Det går ju inte. Men i skogen kan hon ju vara lös och springa lite mer fritt. Så jag ska försöka kämpa mig dit en bit i alla fall. Får vi se. Ja, annars är det väl inte så mycket nytt att komma med. Medan, ja, det ser ut som vi gör. Ni vet ju alla hur det ser ut i det här samhället. Men vi måste ju tillsammans försöka ändra på detta. Vi kan inte ha det så här, det är bara så. Vi måste ändra på det här helvetet som vi har som Stefan Löfven har ställt till med Miljöpartiet och Centern och allt på det. Jag undrar, vad är oppositionen någonstans?
Vad gör de? Nej, de gör ingenting. Sitter och fikar och tjatar. Och står i den jävla kammaren och diskuterar och med varandra med papper framför sig. Men vad fan leder det till? Inte ett jävla skit. Lägg ner det istället. Lägg ner hela jävla riksdagen, hela skiten. Sätt in en president istället, eller om det var bättre. Då kan den här jävla polskocken söka sig andra jobb istället. Ja, det var det om detta, mina vänner. Glöm inte att trycka på knappen där nere. Prenumerera. Och så ringklockan. Fattar du eller? Då gör du det. Och ni som kollar, tryck på den, prenumerera och ringklockan. Annars så blir jag... Nej, det blir jag inte alls. Jag bara skojar med. Men det är trevligt så många som möjligt prenumererar. Och jag är så glad för han, SHA70, Kalle. Att han får många följare och tittare. Det gläder mig oerhört mycket. För den killen han är värd, det är en viktig guld alltså. Han ska man bara pusha för, verkligen. Och sen har vi han, Kalle, Conny Andersson. Också en före detta polis. Han är ju kanon, den killen också. Jävlar vad bra han är. Så att det är två friska fläktar som man ska ha i åtanke och kolla på. Ja, det var det mina vänner. Nu får ni ha en fin fortsatt tisdag i solen. Sköt om er. Tjingeling.